Hur mår ditt hår? Det är lite slitet. Frisörer vet att hemligheten bakom vackert hår är att vårda både hår och hårbotten. Hårbotten? Nya Tresemmé Renewal Hair & Scalp återfuktar på djupet, ger näring till din hårbotten och ditt hår för ett salongsvackert resultat. Renewal Hair & Scalp. Tresemmé. Professionell kvalitet till ett bra pris.